växelmix. Okej, mixlar. Om man ska kunna sno qubits från mixlarna måste man se ut som en mixel. Nu, stick och skaffa qubits! Och jag tänker bara stå här! Åh, hallå där små mixlar. Vi ska leka slangbellor! Yeah. Vill ni vara med? Tja, mixa! Mix? Ni är knäppa killar, vi ses! Mixlar! Nix, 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 nix! Attack! Kubiten är bara med, tackar! Era eländiga mixlar!